nästa. Det är ju A. Picka formel igen. Då har vi x är lika med. Vi har ju pi, så negativ 10 genom 2. Plus minus roten ur. Pi är ju negativ 10 genom 2 i kvadrat. Så tror jag 25. Då har vi 5. Positiv blir det plus minus roten ur. 5 upphöjt till 2, det är 25 också, minus 25. Så har vi x som är dubbelrot, x1 är lika med x2 är lika med 5. Det är dubbelrot därför det är 0 där. Okej, b. Har vi 2x upphöjt till 2, om vi dividerar allt med 2, slipper vi skriva samma. Så har vi x upphöjt till 2, och där har vi 6x. Subtraherar med 1 är lika med 0. Ja. Då har vi x är lika med. Har vi negativ 6 genom 2 plus minus. Roten ur. Vi har 6 genom 2. Parentes i kvadrat. Subtraherar med negativ 1. Så vi har negativ 3. Plus minus roten ur. Vi har 3. I kvadrat, så det är 9 plus 1. Så har vi negativ 3 plus minus roten ur 10. X. Så vår exakta svar är x av 1 är lika med negativ 3 plus roten ur 10. Och sen x av 2 är negativ 3 minus roten ur 10. Vill ni göra ungefär i den så får ni göra det själva. Okej, den här heter två rötter då. Den här är dubbelrot. Så kanske ni ser skillnaden mellan två rötter och dubbelrot.